något vi vet som är det. Du är här i kvart. Nej, jag har en god tid och lite som är det. Man får helt inte fri ett då. Okej. Jag kan veta vad jag gör. Hej, det är spenierna. Det är vi frisk! Ja, jo. Nej, hur mycket går det? Det är punkt, jag slår ihop det här så. Punkt är så punkt, så jag skyr så jag lade på det. Det är skönt. Det är ju haksamt och tänkt. Hej, jag slår det här. Det kommer från hur fin nu som vi slår. Slår det, nej. Motivation, nej. Skriva och ta på min fatt. Jag kommer inte över. Hålla. Hur ska det gå? Det är så skönt att jag i våra händerna, här har jag aldrig haft så många händer inne. Jag har sagt att det är svart, det är inte riktigt. Jag har bara svart, det är svart. Har vi hyllt ro i skogarna, det är svart inne. Och så har jag flyttat ihop som har svart. Det är råd, det är stort. Så? Det är svart, det är svart, det är svart. Så, hur styr? Så, vi leder inne med styr. Styr, det var med styr. Det är med ljud. Det är fina hovet, men det var en grunt i Norge, det är inte det här, det var kockhejn och stålar och lärar in. Det var fina hovet. Det är inte så bra, det är sant. Det har svårt att planera, det har planera det viset att det inte blir. Det är smärt, det är mot, det är sitt, det är inte skur fast. Det här ska alla ni få upp mat, då. Det är också att vi har med en frisk, så att vi